ska bli på hemmapremiär på Västra Götaland. Idag tar vi emot TV10 från Jönköping. Och bortalaget ställer upp med nummer 2, Jesper From. Nummer 3, Oskar Rosenqvist. Nummer 5, lagkapten Adam Hermansson. Nummer 7, Johan Fredén. Nummer 8, Hannes Bäckström. Nummer 10, Marcus Kutcher. Nummer 11, Christian Ström. Nummer 17, Marcus Birell. Nummer 18, Axel Göransson. Nummer 19, Lima Bäck. Nummer 35, Richard Hallin. Assyriska BK ställer upp med nummer 4, Per Nylander. Nummer 7, Dennis Gavrilo. Nummer 10, Yashar Burani. Nummer 11, Amaro Akbakar Yas. Nummer 12, Yasin Stifo. Nummer 13, David Asman. Nummer 17, Tobias Nilsson. Nummer 20, Kenan Galiatovic. Nummer 21, lagkapten Jon Stockhaus. Nummer 5, Walter Thomas Jr. Och nummer 99, Johan Friberg på Seda Cruz. Dagens matchboll levereras av vår egen från Frölunda och Assyrier, UFC-fighter Bassam Youssef. Dagens domartrio är Henrik Hall, assisterad av Johan Bertilsson och Jonas Erlandsson.